allihopa. Jag känner bara att videorna bara flödar ut på min YouTube-kanal just nu. Ja, det gör de. Och jag tycker det suger, för att när jag spelade in nyss den här Glossobox-videon. Det var min första gång, det sög, I know. Men istället för att prata om Glossobox som jag redan har gjort, så tänkte jag visa... Jag vet inte ens själv vad det är. Jag har aningar om vad det kan vara i det här paketet. Jag har typ glömt. Jag vet att... Alltså jag har för mig att det sista jag beställde från dem har jag redan fått. Så det är en liten surprise för mig också. För jag kommer fan inte... Förlåt att jag svär. Jag kommer fan inte ihåg liksom... vad det är jag beställt från members egentligen. Och det står inte på paketet heller för den delen. Eftersom att jag kom till posten och skulle hämta min glasbox. Eftersom att jag inte får den hemskickad. Så kolla på mobilen så bara, vad fan, jag har ju till paket att hämta. Så det har varit en surprise där. Jag vet, ja, som väldigt, väldigt glad att jag hade två paket. Och det ser ut så här. Tar upp hela skärmen, det är gigantiskt. Oh, jag tror att jag vet vad det är. I'm so happy. Och det är ingenting jag ska skicka tillbaka i alla fall. Och hej. Nej, är det det? Ja, det är det! I'm so happy! Sneaky peek! Ni vet redan vad det är. Gud vad det prasslar. Först har jag fått med... några jävla reklamblad. Och sen ett... till sånt här brev från members. För er som inte vet vad members är, så är det en sida där jättemånga, alltså där de har olika kampanjer, flera kampanjer i veckan, där de säljer ut märkesgrejer, allt från kök, hem till, alltså från inredning till resor till upplevelser till modegrejer och produkter och jag vet inte allt. Så har de jättemånga kända märken och så säljer de ut det skitbilligt. Och den här gången var det då Jeffrey Campbell som jag absolut inte kunde låta bli. Jag tror att det var upp till 70% på deras skor. Och självklart så var de fulaste skorna som var billigast. Men jag fick tag på de här. Okej, hur ska jag få till det här nu då? Så. Ta! Okej, det luktar så tack då. Okej, det finns ingenting att se om jag gör så där. Men jag kan säga så här att jag är så jävla glad just nu. Det är ett par Jeffrey Campbell. De helt vanliga svarta. Jävla vad de är snygga. Och de luktar... Okej, hur fan kan ett par skor lukta gott? Men de luktar gott. Alltså det är lite konstigt. På de här står det storlek 39. Och de är beställda från USA. Där står det... Oh, klart jag det var dumme. Glöm det. Där är i alla fall de helt vanliga svarta. Jag har ju lite spike. Just nu två par. För att Becka ska köpa ett par av mig fortfarande. Och sen var jag tvungen att beställa ett par mindre. Så att nu har jag dem i helt svarta också. Jag tycker att det var ganska behövligt. Alltså ha två stycken behövligt. Jag ville ha dem så jag köpte dem. Ja. Ni har väl sett sina skor förut. Fram till, sida, bak till. Och så ska jag prova dem sen och känna hur de känns. Eftersom man tar 70%. De här var väl 50 någonting. De kostar vanligtvis 1 800 tror jag, och jag fick köpa dem för 800 kronor, vilket är sjukt jävla billigt egentligen. Alltså jag fick typ 1000 kronor rabatt. Men direkt efter jag hade köpt dem så såg jag, alltså jag gick in och kollade igen och bara, men gud, ska jag inte beställa någonting mer? Vilket tur att jag inte gjorde det, har varit jävligt fattig just nu. Men då såg jag att de hade höjt de här från typ 800 till typ 1 001 tror jag det var. Det är inte så jättemycket pengar det heller. Men ganska, ursäkta, lite fittigt gjort av dem och höja priset efter. Jag hann i alla fall köpa dem mycket billigare. Men jag antar att det var att, så att de såg att de gick först. Så här köpte jag. Återigen. Så I'm very happy. Nu ska jag springa runt i de här hemma och
prova dem. Nu hoppas jag verkligen att det här är rätt storlek. 39 brukar vara min storlek, men we will see. Så det var lite så här unboxing, members paket slash Jeffrey Campbell. Så jag vet inte vad det är på videon. We will see. Varför ser de så gråa ut? Ja, det kommer komma fler skor i min samling i alla fall. Och det är seriöst typ en av de skönaste klackskorna att gå i, förutom mina H&M som inte är direkt klackskorna. Skitsamma, det var allting för mig idag. Jag antar att det inte kommer fler. Jag vet inte när den här videon kommer upp. Men vi hörs i någon annan. Vi ses, hejdå!